3226 eller 3228. Ett bussbolag har på en viss linje 8000 passagerare per månad då biljettpriset är 50 kronor. Man tvingas dock av kostnadsskäl höja priset. En marknadsundersökning visar att för varje höjning av biljettpriset med en krona förlorar man 100 passagerare. Man vill nu införa det priset på linjen som maximerar bolagets intäkt. Uttrycka intäkten som funktion av biljettprisets höjning, vilket biljettpris ger maximum intäkt. Den ska vi titta. Vi ska testa att titta, inte testa. Intäkter före, jag skriver efter. Före, då har vi 8000 passagerare. Multiplicerar med 50 kronor. Så har vi 40 000 kronor. Fick de ju. Men intäkter efter. Efter E ska det vara. Då hade de ju. Vad säger den? Om de höjer den. Med x krona. Då förlorar de 100 ju. Så har vi 8000 minus 100. Beror på hur många x. Så en krona förlorar de 100. Två kronor förlorar de 200. Mm. Om vi multiplicerar in dem då. Så har vi den gånger den. Då har vi 40 000 också där. Då har vi negativ 100x. Nej, 500x. Nej, 5000. 50 gånger 100. 5000. Och därmed 8000x. Så tar jag med 100x och upphöjt till 2. Vi förenklar. Så har vi 40 000. Så tar jag med. Nej, och därmed 3000. Vad händer med min hjärna? Så tar jag med 100x upphöjt till 2. Det är vårt i. Så tar vi e, säger vi. E prim då. I prim. E. Så har vi 3000. Så tar jag med 200x. Så om vi har 3000. Så tar jag med 200x. Är lika med 0. Det betyder vi båda led med 200 till exempel. Så har vi 15. Så tar jag med x är lika med 0. Så har vi x är lika med 15. Så vi tittar. Vi testar. Så har vi x i prim. 15. Före det kan vi testa 10, så i efter 10 då. Så har vi 3000 minus 2000, det är större än 0, det är plus där. 20 till exempel. Så det här är 3000 minus 4000 blir det, så mindre än 0. Så har vi minus där. Nu så har vi vet att det här är ger maximi. När x är 15. Så biljettpris måste vara b nu. Det här är a. Biljettpris måste vara 50 kronor plus 15. Så ger oss 65 kronor. För att ge maximi. Vill ni räkna maximi intäkter så har ni. Så. Ni får räkna det själva.